Här är nyheterna på TV4 Play och nu ska vi snacka midsommarvädret. Det är mycket osäkra klassiska svenska samtalsämnet. Det brukar ju se ut lite sådär ibland. Man får springa ut och in. Ibland är det fint och ibland är det regnigt som på den här bilden. Linda Eriksson, vår meteorolog. Nu ska vi titta på prognosen. Det ska vi göra. Och även i år så är vi ju inne i ett sånt väderläge. Så att det är väldigt osäkra prognoser än så länge för midsommarhelgen. Vi kan börja med att titta på väderläget, utgångsläget vi har idag. Och just nu så har vi ju varm luft som ligger in över landets särskilt mellersta och norra delar. Det blir en dag med växlande molnighet och mellan 20 och 25 eller dryga 25 grader. Så har vi en front i söder med moln och regn och bakom den lite svalare luft som rör sig in. Men i stora delar av landet så blir det omkring högsommarvärme idag i alla fall. Man skulle ju vilja att de här temperaturerna och den soliga vädret som man ser här i norr höll sig kvar då, om man gillar sol på midsommar. Ja. Vilket många gör. Många tillbringar ju midsommarafton utomhus. Men om vi då tar och tittar, om vi försöker hålla de här temperaturerna i minnet som vi hade på kartan idag och översätter det till en sån här karta som visar just temperaturfält, så har vi ju mörkare rött, ju varmare är det. Och ju blåare ju kallare, så ser vi att vi har under dagen idag då, en orange färg in över oss. Och att vi under mitten av veckan får in en puff med lite varmare luft över landet, södra och mellersta delar. Men det hinner precis dra bort sen till fredag, midsommarafton, och ersätts av lite svalare luft. Och under veckan nu så kommer det här lite ostadiga vädret fortsätta med en del regn och skurområden som kommer dra in över landet. Men det här är då en temperatur kring, där ser vi ju det, ja. Kring 20. Ja. Precis, och som prognosen ser ut nu, och vi trycker på att den fortfarande är väldigt osäker, men vi har ett lågtryck som styr vädret, och som det ser ut, mycket moln över landets norra delar med regn och skurar under stora delar av dagen, och temperaturer som ligger någonstans mellan 15 och kanske lokalt uppemot 20 grader. Och i söder så är det lite mer växlande molnighet. En del skurar dyker upp i de västra delarna då av Götaland och Svealand, medan det ser ut att bli mest uppehåll i Östersjölandskapen och där då de högsta temperaturerna med dryga 20 grader. Men på den här kartan så ser det ut som att det skulle kunna vara uppehåll i södra Sverige på många håll. Men det är alltså väldigt osäkert om det blir så. Det är väldigt osäkert än så länge. Just eftersom vi har det här lågtrycksbetonade vädret nu kommande vecka. Med flera områden med regn och skurar som drar in över oss, så är det svårt att säga exakta utvecklingen som sker här dag för dag. Så vi får följa upp här under veckan och se utvecklingen. Men det blir inte snö och det blir inte minusgrader i alla fall. Nej, det tror jag vi kan utesluta från prognosen i alla fall. Bra.